Jag tänker att vi börjar med att värma upp med 10 stycken backhand i rad och sen 10 stycken forehand i rad. Man får bara studsa i servrutan. Kan vi inte bara spela? Detta är den första tennistiden. Det finns artist, låtskrivare eller den som bara spelar gitarr och sjunger. Och vem är du? Sluta slå så hårda bollar. Jag är skitdålig på tennis. Varför en tennistid då? För min mamma vill att min pappa spelar tennis med mig. Spelar du själv? Jo. Vi måste hitta grundslagen. Är de borta? Är det tennishumor?